Hej allesammans och välkomna till en video. I dagens video är det faktiskt så att vi gör en till vlogg. Och nu kör vi. Okej, så där. Idag är det tisdag och jag tänker att vi kör en till vlogg faktiskt. För det är väldigt många som uppskattade förra vloggen och vloggen innan det. Så vi kör en till vlogg. Klockan är 10.33 nu och jag ska ha svenska lektion om 7 minuter. Jag har redan haft 2 lektioner idag, men jag filmade inget av det för att jag hade bara, alltså det var inget filmat, det var bara 2 vanliga lektioner. Det var SO och matte. Jag tror ni fattar det, men jag är fortfarande liksom hemma från skolan. Vi kommer vara det minst i påsklubbet i alla fall. Vi får se vad som händer under dagen och vad vi gör till vloggen. Jag har innebandyträning sen ikväll klockan 7 eller 8, nej 7 var det. Och sen så kanske vi gör något bit, vi spelar innebandy här hemma. Vi bara, ni får hänga med en helt vanlig dag i mitt liv igen. Kommentera i kommentarerna för att jag har fler vloggar. Så kör vi. Jag slutar precis min svenska lektion. Klockan är nu 11.31 och jag är ännu om exakt 4 minuter. Men det är så här, vi har inte jättelånga raster. Man kan inte filma liksom 5-10 minuter, det finns inte så mycket att filma. Och sen under lektionen är det inte jättemycket att filma heller. Jag försökte göra någon timelapse eller något sånt där. Jag har faktiskt på att redigera lite av min video nu på rasten här. Jag har ännu lektion om 3 minuter. Sen efter det har vi lunch och då kan vi filma lite mer. Men jag håller på att redigera videon här. Jag kommer hinna klart den idag i alla fall. Men det egentligen skulle den komma ut igår. Men jag hann inte redigera hela för jag spelade in den igår också. Men jag måste säga att den blev, alltså den är ganska nice faktiskt. Nu måste jag gå med ännu när för jag börjar om en minut här. Ska bara, nu, ja, nu kör vi. Okej, sådär, nu slutar jag precis min lektion. Och nu tänker jag att vi ska äta lite lunch faktiskt. Vi gör en liten blandning här sen nu. Dagens lunch får bli lite rester från helgen. Allt möjligt för att bli. Det blir en liten konstig blandning, men ibland får det bli så. Och nu blir det så. Lite kina mat jag åt i söndags. Och sen har vi lite så här kycklingfärs. Och sen tror jag koka pasta eller nudlar eller ris till. Så det får bli någon kött och pasta blandning typ. När jag käkat upp lunchen, då måste jag typ ut alltså. För det är sjukt värde. Det är 9 grader och det är strålande sol. Ni kan se här liksom. Ja, det är för ljust ute så ni ser knappt, men det är riktigt bra väder ute i alla fall. Ja. Jag ska äta upp min lunch nu, kolla lite på YouTube och sen tycker jag att vi går ut och spelar lite innebandy och gör något till vloggen liksom, för det är som jag sa förut, det är riktigt bra väder ute. Men nu måste vi äta för jag är väldigt hungrig, så let's go. What? Nu är vi ute och ska köra lite innebandy. Jag tänker att vi ska göra någon challenge. Vi kör typ crossbar challenge. Fast det är ganska mycket enklare än fotboll. Men vi kör liksom, jag ska försöka sätta crossbar 10 gånger. Jag har 10 skott. Ska försöka sätta så många som möjligt. Så nu kör vi. So bright when it burns, so dark when it's done. So hard to relate to, but when I find myself tripping off that blunt, tripping off this blunt, so I might be blunt. If I do confront you, don't run, no way. Don't run from the black hole sign. I just picked a new bitch up in a Rover truck. Say she never seen LA. I put her on a plane, so in love. You better watch yourself. Why you act like that? You don't need no help. Klockan är 20:02 just nu och vi har idrott. Och vi skulle skicka in en video på när vi gjorde typ styrkeövningar eller så här cardioövningar eller någonting. Kolla, jag kan visa vad jag menar här. Vecka 11, tisdag, cardiopass, skicka in video. Så man ska filma in när man, det var någon tutorial där på några cardioövningar. Så jag gör det lite snabbt och sen ska jag faktiskt ut och springa tror jag. Inte för att det är en del av idrotten utan för att det är nice. Okej, okay, side tap, don't stop moving. Don't stop moving. Jag gjorde precis klart den här idrottsgrejen som vi hade, den här cardio-grejen. Jag skickade in den precis. Och nu så har jag slutat kan man säga. Egentligen slutade 20 minuter. Men det var det vi skulle göra idag. Så nu har jag slutat.
Och jag tänker att jag ska ut och springa nu faktiskt. Sen när jag kommer hem ska jag redigera en FIFA-video och så tänker jag att vi gör något bit eller något till vloggen. Jag lämnar kameran hemma nu när jag ska ut springa och så filmar bara lite med mobilen. Så, hej då. Jag kom hem för en stund sedan nu efter att jag hade sprungit. Jag sprang 4,29 km på 23 minuter. Så det var helt grejigt, ska jag ändå säga. Jag tog en snabbdusch när jag kom hem sen också för jag var riktigt svettig. Men nu tänker jag att jag ska göra mitt så här, det jag brukar äta som mellanmål ibland. Jag har en sak som jag visade i förra vloggen. Och det här är en annan så här, sak jag brukar äta. Så jag tänker att jag ska visa det nu. Förra vloggen såg jag typ med smoothie slash milkshake eller något sånt där. Och den, alltså, kolla på förra vloggen för den är riktigt god. 2 stycken ägg, bröd, jag tror det är, eller det är allt man behöver, och en stekpanna. Först tar du bröden och så gör du ett litet hål i mitten där, man kanske kan ha någonting. Men jag brukar bara skära och liksom göra så här. Det funkar lika bra, men du kanske kan ha någon så här pepparkaksform eller något sånt här. Ägget, försöka dra ner den så där. Jag vet inte vad som händer med den här mackan, men ja, det går väl att äta i alla fall. Den här ser riktigt god ut. Jag redigerar klart hela videon i alla fall. Håller på att göra thumbnail nu. Och sen ska jag ladda upp den och fixa så här. Och sen tänker jag att vi gör ett bit till vloggen. Sen kanske vi spelar lite mer innebandy. Sen får vi se hur mycket tid jag har, men antagligen behöver jag käka och sen dra på träning ganska snabbt därefter. Så vi får se lite vad som händer mer liksom. Jag kommer inte kunna filma på innebandyträningen eftersom att jag kan inte filma på träningen för då tränar jag liksom. Här är videon jag ska ladda upp nu. Ifall du inte sett den, gå in och kolla på den. Vi ska ladda upp den nu. Eller den vill ladda upp den nu. Men den kommer liksom om 3 timmar, så vi schemalägger den liksom ifall ni fattar. Och nu tänker jag att vi ska gå in i för studio och göra ett litet bit faktiskt. Okej, nu är vi inne i FL Studio och jag vet, jag har en liten idé på typ vilket bit jag vill göra. Jag vill göra något så här. Det ska vara typ chill bit, typ sommar, det ska vara någon sommar vibe, chill, något sånt där. Så får vi se. Jag tänker att jag kör liksom, jag gör allt från grunden, inga loops i dagens bit. Så vi öppnar upp något plugin, något VST här, så ska vi göra någon melodi.